oss Alpsig och det har blivit dags. Vi har Alpsig bakom kameran. Vad händer? Tjena. Det blir dags, vi ska köra 10K Calorie Challenge igen. Fast ni tror att vi ska köra 10K Calorie Challenge. Men det vi egentligen ska göra är 15 000 kalorier. Det är nice, det är nice. Och vi har Flink och Joppe med oss. Du var fan med förra gången också. Nej, det var Lasse. Joppe var med förra gången också. Och då satt han också i en soffa i början av videon och satt där och lökade. Och ni som tror att det är lätt det här, ni kanske sitter på kvällen och är lite hungriga. Det här är inte lätt. Nej, men vi ska köra om den här. Det var exakt ett år sedan jag gjorde 10K Calorie Challenge. Och jag klarade inte. Jag fick typ såhär 9300. Nej, men jag fick 9300 då. Nu ska jag försöka 15 000. Grejen är så här, ni tänker bara, du kommer aldrig klara det. Grejen var så att då var det under 12 timmar. Nu ska vi köra under 24 timmar. Så jag kommer börja vid 00:00. Och det är om typ 200 timmar, eller? Yes. Ja. Om typ 200 timmar. Och vi ska dra typ till Ica någonting nu och köpa lite grejer. Sen ska vi dra till Max också och köpa lite gott. Så det blir skitnice. Och 15 000 kalorier på 24 timmar. Vi får se det går. Den videon kommer lång och det är riktigt, riktigt nice. Så okej, helt ärligt nu. Tror ni att jag kommer klara det? Ärligt alltså. Nej. Alltså Flink var fan jävligt schysst alltså, han ja, nej, jag är helt säker på att du kommer inte klara det. Men det var ju som jag sa på Snaps, jag backar dig och jag hejar på dig, men jag tror inte på dig. Okej, han hejar på mig och backar mig, men han tror inte jag kommer klara det. Alltså, vad tror du? Nej, aldrig. Jag känner mig så jävla taggad. Vilka jävla supporters jag har alltså. Jag har en bra taktik. Alltså, om du tror på att jag kommer klara det, kan du bara typ skriva i kommentarsfältet nu och gärna likea videon, då blir jag jätteglad alltså. Nu drar vi till Ica och köper allting. Nice, vad händer? Ja. Så det är underskattat med träsitsar på toaletter. Det är så. Ja, det är jävligt underskattat. Det är bra alltså. De är jävligt bra. De är lite varma. Ja, de är så här lite halvmjuka nästan och så här lite. Det känns lite känsla liksom. Ja. Lite så här opersonligt med är det kakel? Porslin. Porslin är det. All right, fan nice. Nu står vi här och väntar på vad heter de här grejerna? Jaha, nej, tror vi skulle ta från här. Ja, det finns ju inte bussar där bor. Nej, men vad heter det, de andra? Det kan ju vara så blandat ibland, men ja. Färbarn, exakt. Vi ska gå på det nu och just det. Vi ska gå på bussen nu och jag har en bra feeling att vi kommer hitta goda grejer inne på Ica. Eller vad är vi ska till? Ica, exakt. Fan nice, den hade jag rätt på i alla fall. Ding dong. Och vad är vi? Vi är framme i Skanstull och vi ska gå in nu på Ica här. Vi har åkt förbi typ 5 Ica, jag fattar inte varför vi tar någon här borta egentligen. Men så kan det gå ibland, så kan det gå. Ica Maxi innan övernattningen. Ja. Den var bra. Den var väldigt bra, proteinpulver köpte där också. Vad gillar du Willys från förra TVK-videon? Den är inte egentligen så bra, men det är äkta, det är kärlek och det är känsla i den. Ja, för vi har varit där då. Så det är liksom den jävla snacken. Det jag ville göra till den här videon nu, det var att vi skulle dra tillbaks till Willys där vi handlade förra gången. Skulle vi försöka bete tillsagd av typ någon där igen att bara filma dig. Och då skulle John säga, vadå? Det är lugnt för vi har sagt med vakt liksom. Har vi lite filmar? Ja. Har ni fått tillstånd för det? Ja. Utav vem? Det var någon vakt här vi frågade. Någon vakt? Ja. Vi har snackat med vakt alltså. Vilken vakt det är och sådär, det har vi ingen aning om, men vi fick filma. Vakten kom ju sen och bara, tjena, ni har inte snackat med mig, vilka fan är ni? Ja, men vi får hoppas att det händer också. I så fall så tar vi allt på film. Ja, vad fan. Fan, vi glömde ta en korg. Nu måste vi ställa dig på den här. Så når du till korgen. Ja, det är så. Ja. Tjena John! Ursäkta, skulle vi kunna få en korg? Tack så jättemycket! Oj, tackar! Sådär. Vi valde Hemköp istället för Ica, så vi är inne på Hemköp just nu. Och vi fick äntligen en korg här efter mycket om en. Och nu, helt ärligt, jag har inte riktigt planerat vad vi ska köpa förutom Ben & Jerry. Och helt ärligt så tror jag att den är för liten. Ja, det tänkte jag också på faktiskt. Shout out Hemköp och smalsallarna. Dennis. Ja, tjena, hej med. Chips. Chips är bra. Nu ska vi hitta de mest chipsigaste chipsen. Det här kan, de här är nog bra. Chips är så här in case det går jävligt dåligt. Krips. Man ska ta sour cream krips. Det här är ju sour. Ja, men det är det. Ja. Eldorado har ju mest kalorier om någon har jävla anledning. Vad kostar den där som väl? Den där kostar min ålder. Nej, den kostar bara 13 om man avrundar. Ja. Så det blir 100 gram, hur mycket är den här på? 600. 250 kalorier per 100 gram. Och den är på 600 gram. Lite på ett företag som gör toalettpapper och bröd. Eller, de gör fan allt, alltså. De gör väl typ bilar snart också. Tvål. Flingor. Det här fick mig att må skit förra gången. Så jag funderar på, men ska man ta och sen typ bara ta lite typ? Halva paket. Men inte flingor. Men det är ändå nice.
nice. Jordnötssmör. Jordnötssmör ska vara. Nej, men det, du ska inte ha det. Jag skiter i dem. Vet du bra det. Jag säger jordnötssmör, men de andra hittar och säger nej. Fast alla tar jordnötssmör som gör det här. Ja, men det kommer ju så fucking avsikt att ta det. Gör det, ingen grej. Vart har vi jordnötssmör? Det här är riktigt så här. Det här är så snuskigt. Det där kan ju vara, jag tror det är bättre. Skippy creamy. Vi ska kolla här. 619 per 100 gram och 340, vad blir det? 6000, nej. Jag vet inte. Nej, det är mycket. Det är kanske, jag vet inte. Det är kanske 2000, jag vet inte. Men det här är mycket lättare, för den här är krämig. Den här är inte krämig, den här är så här astorr. Det är mycket den. Mycket 619. Så det är lättare med 640. Den. Mycket det är lättare. 640. Den här är mycket lättare att käka. Den här hyllan, fetthyllan. Ja. Är det fett hyllan? Är det jobbehyllan? The gold, ja för fan. Det här är mycket kalorier. Hoppas du inte fick mer där bak. Vitlöksdressing. Andedräkt efter det. Eller bara klunkar en sån här, det är sjukt äkta. Ja, det där är ju typ 3000 ton. Eller vi köper en burgare på Max och liksom häller på den där. Ja, oh, för att spetsa den lite. Ja, exakt. Mm. Fattar vad, då lär det inte bli torrt. Jag tror på gurkmajo. Lite törstig. Åh nej! Det här är 9000 kalorier den här. Nej, det är på riktigt. Det är det. 9000 kalorier. Eller vänta, nej. Softa. Eller ja, jo, det är ju typ 9000 kalorier den här. Ta den här barn. Nej, typ inte. Kakor till shaken. Jag ska ju göra som förra gången. Jag ska ta en Ben & Jerry och mixa det med kakor. Det är 500 liksom. Ja, men ta typ 4 sådana här paket. Ska jag gnaga på dem. Emma tycker att Emma tycker att Emma tycker att det där har du ätit några gånger. Ett antal gånger. Ja, det har hänt. Håll uppe. Hör du det eller? Vi köper till cheddarost och lägger på pizzan och värmer. Åh, intressant. Vad sa du? Intressant. Vänta, snackar vi fryspizza? Ja. Den är jävligt bra. Den är riktigt bra. Den där typ klickar av fett på. Men det var ju den vi tog sen. Men det är ananas. Nej. Titta här. Ser du de här? Nej, va? Ser du de här klickarna? Det är typ såhär fettklumpar, alltså, det är ditt fettklumpar. Mm. En pizza, 740-54 kalorier och de är smala och små. Tato! Tano som man säger på swahili. Men tre sa du. Jaha. Det är galet jävla dåligt jag tänker. Ja, men det är nice. Varför är du så förvirrad? Jag hittar inga hamburgare. Vad sa du? Nej, jag hittar inte. Nej, det finns ju... Lallar du mig? Nej, jag är legit. Nej, här är de ju för fan. Jag måste lära dig hitta, John. Det här är roligt med Garant. Att de paketerar som att det är så värsta deli luxurious, men det är egentligen det är Eldorado 2.0 liksom. Det är så. Det är så. Ja. Om man 500 kalorier är en sån här. 33% 500 kalorier är en sån här. Och fem, hur mycket är en sån här? Ja, det är exakt samma. Två sån här. Vilken ska du ha? Eldorado eller? Okej, så här ser korgen ut. ATM, alltså jävlar. Chipsen i botten, det där är... Det är inte så att det är någon lufthål någonstans. Det är verkligen grejer överallt. Alltså. Men vi ska handla mer imorgon. Kolla kalorierna. Ännu mer än... Det går ju alltid bättre än den. Det är mer än den här Malibu. Det är den Malibu. En Malibu. Okej, då tar vi två. Jag är helt slut. Jag kommer ta en sån här jävla... Den här. Men inte den här jättemätt. Jag tänkte ha två stycken. Är det skitmycket? De där är goda, ja. Ta en sån. 305 här. Nu är det bara tre där. Hallå, två till. Det är inget bra mål. Så att vi såhär, alltså vilken bakåtvikt du måste stå med. Så här, både den här vagnen och min kagge som bara... Lasten. Framvikt som fan. Jag håller på att välta så jag måste stå typ så här. Lasten böjer ju sig. Det var bara två, va? Hur mycket kostar de väl? Allt gick på 906 kronor, tror jag. Yes, ja, exakt. Så det var inte... Okej, okay, jo, det var typ... Förra gången, vad gick det på då? Typ 600 typ, tror du någonting? Ja. Men du har inte handlat allting ännu. Nej, precis. Och nu är det 15 000 kronor också. Jävlar vad vi har grejer alltså. Jag köpte liksom två eller tre eller fyra av allting. Så det är inte någonting som bara... Jo, chipspåsen är ensam. Sen resten har typ alltid någon kompis med sig. Då syns vi hos mig. Det gör det. John, har du testat den här knockon innan? Jag har inte kommit så långt faktiskt. Jag hade tänkt att inviga den. Den är inte riktigt så ny längre. Men första gången. Smaka. Fan vad rädd jag blev. Okej, du vet ju vad jag tyckte om den här, John. Exakt, jag vet. Jag har hört lite om den. Men jag ska vara öppensinnig och objektiv. Smak av jubileum. Intressant. Där. Det är en omtalad knocker. Okej. Nu vill jag ha en ärlig åsikt av vad du tycker. Aromer, ja det... Det låter så fint som mat. Lite bekant i smaken. Nästan lite jäger skulle jag säga. Men, citronmuffins. Det var det jag också sa. Verkligen citronmuffin. Det passar inte in på något. Jag måste faktiskt flika in här. Ja, lite unken nästan skulle jag säga. Ja, jag tycker den har fått lite för mycket hat än den faktiskt förtjänar. Tycker inte jag. Nocco generellt är ju inte jätte
jättegott. Det fastnar lite i gommen skulle jag säga. Alltså det liksom det klibbar fast i. Alltså vissa rinner ju lättare i käften än andra. Men... jag slinka in med en liten kommentar här? Nocco för mig. Öppen diskussion. Nocco för mig är liksom fruktsmaker, fräscha fruktsmaker. Inte en jävla citronmuffins. Nej. Nej. Ja. Alltså det är fräscht och gott, men alltså det finns ju goda grejer. Och den här var ju lite, ja, nästan lite unken skulle jag säga. Jag tycker det är lite, ja. Det smakar lite svett nästan. Ja. Mm. Nej, det här skulle jag inte köpa igen. Ja, den får kanske 3 av 10 joppe. Ska vi då dra igen? Eller? Nu är vi utomhus då, vi är på väg till max nu. Det är typ bara 30 sekunder att gå, knappt det. Så nu ska vi köpa den första riktiga måltiden då. Ja, vad är klockan om? 20 kronor, jag ska. 20 i. Ja. Så om 20 minuter får jag äta. Jag är så jävla ung, jag inte äter någonting sen klockan typ så här 2 idag på dagen. Så det ska bli jävligt gott. Oj. Nej, vi ska beställa in skitmycket grejer. Och Flink har typ inte heller ätit någonting idag, så han är jävligt hungrig. Oh. Jag har ätit typ 2 middagar. Du ska ändå ha någonting va? 5 Nutella-croissonger, en tårta, fästfilé, typ 1,5 kilo potatisgratäng. Ja, så där blir min tredje middag. Ja, du ska ha också nu. Vad fan tror du? Ja. Jag sen en benjärde på det. Ja, exakt. Du då? Ja, men alltså mat är gott så att jag faktiskt... Man kan inte gå till Max och inte köpa någonting. Nej, alltså jag har funtat på en sån här halloumi-burgare. Jag skämtar, det heter halloumi. Ja. Ja men tjena, vi tar med Max nu och nu jävla går vi in och köper najsiga grejer. Okej, vi ska ha allt på en beställning här, alltså på en. Så nu, vad ska jag ha? Jag kan inte. Vilken var mest? Så den som var mest i sig av alla? Ja, spice avocado mo har mest. Det var den jag skulle ha va? Ja, den är mest i. $689. Nice. Kommer nu. Fan, vi kommer nog få vänta ganska länge eller? Ja, exakt. De stänger ju om 3 minuter. Oh my god. Oh nice. Det här med ett svinsema liksom. Vi måste ju ha mat för fan, vi måste ju överleva. Alltså, vi kommer ju hålla på att bli undernärda. Vi måste ju liksom. Ja, jag håller på att bli undernärd. Alltså jag jävlar, jag börjar bli jättesmal. Formcheck. Hur ser den ut? Ja, formchecken. Är det en sån alltså? Nej, men det är alltså inte helt okej liksom. Ja, det är så bra. Jag vet inte, jag ser fan inte ens. Vi kom hit så de måste liksom jobba över. Ja, exakt. Men vad fan, måste ju få mat. Alltså, tyck synd. Ja, de har inte ätit tillräckligt idag. Nej, jag är ju precis svält idag. Jag har inte ätit alltså, på säkert en timme. Ja, gott ska det bli i alla fall. Tack. Ja, men här har vi då. Den här vägde inte ett shit alltså. Här har vi mat och det är gott. Godis skulle jag säga. Det är riktigt nice. Nu går vi hem och äter. Och det ska bli riktigt jävla gott. Alltså. Åh, lukta här i. Lukta här i bara. Åh, fy fan vad det luktar bara. Det där. Oj. Oh, det här ska bli så gott. Nu får vi äta nu, så nu kör vi. Close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And on we'll go through the wastelands, through the highways, till my shadow. Två burgare i min kagge, mål och lökningar och en sån här pinne. Ja, det går bra. Klara med allt från Max. Och alltså jag håller på att räkna ut hur mycket kalorier det är. Men det här har jag ätit upp den. Det är bara
Ja, de här gröna grejerna, men jag gillar fan inte dem. Alltså, jag kan inte äta dem, jag hatar dem. Men det är typ inga kalorier alls med ändå, så det är... Vem bryr sig? Ja, gott var det. Så alltså, jag håller på och sitter och räknar ut här hur mycket är uppe hittills? Jag har inte räknat ihop tutti i bilen. Jag klämde rätt snabbt va? Ja, helt kul. Ja, var det helt okej? Nej, men alltså, jag menar, jag dammar ju typ så här 5 minuter innan dig, men... Ja, men jag hade mer grejer. Ja, okej, sant. Ja. Bra, jag är stolt. Tack. Jag är stolt. Hur mycket har jag ätit? Jag vet inte, säg. Än så länge, du har inte dragit lyxshaken ännu. Nej, vi glömde lyxshaken. Med lyxshaken, sa väl. Ja. 8 kalorier ifrån 4000. Nej! Va? Ja, det är 3216 kalorier utan lyxshaken. 940 spicy avokado. 658 halloumiburgaren. Lökringar stor 619, mozzarella sticks 123, för stycken. Cheesy fries 586, lyxkörklag 776. Förlåt att det är lite fult här, vi ska stänga in lite snygga färger, dela upp det lite bättre, tider, sånt där kul. Men det här ser riktigt bra ut än så länge. Det gör det ju fan, jävlar! Så kanske typ, Samuel sänker sin lyxshake, vi går ut och tar en liten promis runt området. Sen in, kolla en liten film och äta Ben & Jerry. Och Ben & Jerry på det. Det där kan bli bra. Det här kan bli riktigt jävlar, bra. Jävlar, what the fuck. Boys, hörde ni? Efter lyxshaken, gissa hur mycket jag äter då? 2-5-3 kanske. Och vad fan var det? 8 kalorier ifrån 4000. Nej. Jo. Du ligger bra till. Jag ligger fan. Det är typ en tredjedel, vad fan. Ja. Hur känns det kaggen då? Alltså det känns inte så jävla jobbigt alltså. Mm. Det gör inte det. Då börjar du nästan tro att du kan fixa det här. Ja. Jävla. Och det där tror jag inte skulle få höra John alltså. Det kanske blir en 20k till och med. Vad sa du? En 20k till och med. Nej, ska vi dra en 20k? Vi ska dra en 20k. Aj. Så 3200 kalorier åt jag nu alltså på typ en kvart 20 minuter. Det är fan, det är ändå nice. Det är typ rekord alltså helt ärligt. Alltså av mig. Jag är nöjd och nu ska jag klämma i lyxshaken. Och jag ska chilla i soffan och liksom. Så det blir lite nice här liksom. Jag mår rätt bra i kaggan ändå, så det är lugnt, det är lugnt. Ja, minneskortet tog slut. Nu bytte jag till ett nytt minneskort. Jag är nästan klar med det här nu, så det är nice. Först dog minneskortet och nu dog batteri till kameran, men nu har jag bytt på båda grejerna. Den här är helt slut nu. Det är bara... Den är helt slut typ. Så nu har jag fått i mig, okej, 3992 kalorier. Vad är det nu? Tjena, vad gör du? Nej, men jag tänkte liksom, oj jävlar, den är kladdig den här. Ja, men det är din som är kladdig. Ja, okej, nu tänkte jag ta lite BJ. Ja, men min är där under, där inne högre. Okej. Så hur många har vi? Oj. Den kommer ramla den här. Ja, jag tror också det, men... Våldlös allt. Mm. Ja, men vi säger typ, inte god morgon, vad säger man nu? God kväll. God kväll, inte god natt, eller egentligen god natt. Klockan är 03:03. Och allting jag åt där förut, de där från GDF och Max, de har fan lagt sig i kaggen nu, helt ärligt. Vi såg på en film här, vad gjorde jag, John? Du snarkade som fan alltså. Ja, jag somnade till och snarkade som fan, och det finns, John filmade fan lite mer, så jag vaknade upp. Jag trodde fan inte på det, helt ärligt, men ja. I alla fall, nu är det dags för en Ben & Jerry. Hur mycket kalorier har ni i sig? Jag menar, det står på skärmen just i alla fall. 1 och 2 kanske? Ja, 1 och 2 tror jag också. Ja, lite lägre. 1 och 1 kan det vara. 1000 minst i alla fall. Så nu öppnar upp den här. Jävlar, den är smarrig. Det här är lite snuskigt alltså. Det här är riktigt smart. Så där blir liksom nattkäket. Då har jag fått i mig 5000 kalorier, så går vi och lägger oss på det. Och så går vi upp hyfsat tidigt. Då finns det fan en chans att man kan klara det. Då har jag gjort en tredjedel. Vi säger godnatt. Och så John, du ska också mysa ner min Ben & Jerry. Jag kör ju typ nästan 10k calorie challenge, fast omedvetet liksom. Ja, jag ser. Lite off-cam. Mm. Oh, det här var nice. Det var det. Mm. Ja, nu ska vi äta ner. Vi hör av oss när vi äter upp dem, så ni blir kläm. Se att det är legit. Man vill inte fuska. Nej. Hur nice. Vi säger BB. Vi ses. Tjena, nu har vi käkat upp, eller ja, har du ätit upp din? Nej, jag ligger lite kvar. Du är lite kvar. Det har gått upp en kvart och jag har käkat upp min Ben & Jerry. Jag har lite choklad runt munnen tror jag, eller? Ja, det har du. Ja, så ni ser att jag käkar liksom. Och här har vi
Benny, gör den där. Och grejen är så här, mitt minneskort tog slut så, och sen lånar jag Abseks minneskort nu. Och det finns fan inte mycket minne kvar på det. Det är därför jag inte snabbt spolar när jag käkar den här. Men jag ska köpa nytt minne imorgon så, vi kan, ja, så jag kan filma allt när jag äter allt i tiden. Jag har fått i mig, vad jag tror i alla fall, just nu är det 5000 kalorier ganska exakt. Kanske 5100 någonting, ingen aning. Men det står i alla fall på skärmen just nu, så där ser ni. Och vi ska gå och lägga oss nu och vi ska försöka gå upp vid 8:30. Och sen ska jag fortsätta kötta då. Jag får se, alltså jag är rädd att det ska bli som förra gången när vi liksom vi skulle gå upp i 9:00 men vi gick upp i 12:00. Nu är jag fan klar med en tredjedel. Ja, det så det är nice. Men vi säger fan godnatt, jag och Joppe. Så hörs vi sen imorgon. Godnatt. Godnatt. Godmorgon. Är du sugen på lite kalorier? Tjena, jag ska dra och köpa mat i salen. För, ja, jag är också helt nyvaken. Fan. Samuel och John ligger och sover. Så att jag tänkte att de behöver käk. I alla fall Samuel. För det här kommer aldrig gå annars. Och Max hade riktigt feta burgare. Eller burgare, alltså här frukostburgare typ. Som var riktigt schyssta. Så jag ska gå och plocka upp lite sånt. Ska vi se vad vi hittar. Hallå. Fuck vad det blev. Jag har lite dåliga nyheter. Nej. Max i Sjöstad hade ingen frukost. Varför då? Ja, det är en bra jävla fråga. Varför hade de inte det då? Nej, de har ingen frukost där. De serverar ingen. Åh nej. Men, jag har löst ändå. Åh. Oh. Så jag har köpt lite skoj här. Mer ägg, köpte bacon. Sen hittade jag även den här osten som har 500 kalorier per 100 gram. Sen har jag tvungen att köpa lite därifrån också. Oh, vad är det för något? Det här har vi lökringar. Ja. Oh. Som man kan lägga på toasten. Oh. Mozzarella stick som man också kan slänga på toasten. Oh. Och lite olika såser och nej. Hur mycket kalorier är det? I max? Maxpåsen? Ja. Oh. 1 och 6. Nice, det måste jag äta nu. Är du hungrig eller? Ja, oh. Vill jag klockan mycket. Men då lagar vi lite mat. Yes. Fröga tåg, säg god morgon från Samuel, vad är klockan? Klockan är 11:30 som förra gången. Klockan är 11:30, exakt som förra gången. Och det här är ett stort problem. Jag och John somnade fan typ 6:30 på morgonen. För vi låg och snackade och vi har vänt dygnet. Och vi kunde typ inte somna. John ligger och sover som jag vet, en liten gullig nallibjörn där borta. Alpsig var king som fan och gick upp hyfsat hit i alla fall. Och gick och köpte Max till mig. Och det här är hur mycket kalorier då? Bara det här. Det där är typ så här 1000 kalorier minst. Den här är typ så här 300. Okej, okay, så 300 kalorier och sen ja, det står på skärm just nu. Jag är uppe i 5000 någonting typ. Ja. Jag ska räkna ihop det. Ja, gör det. Så det är nice. Vi ska klämma lite lökringar. Jag är fan hungrig alltså. Nu kommer en till king. En bra. Oj. Alltså John, det är fan dags att gå upp alltså. Ja, men jag orkar inte. Ett meddelande till folket. Jag vill vila lite. Jävligt trött. Men jävligt hungrig. Alltid hungrig. Ja, vi ska snart fånga dagen. These lines write my story. These places change me. Each one replacing. Like night into morning. I miss the opening. Nej, jag måste fan kamma till mig nu och köra lite snabbare nu. För det där är, ja, ska gå typ lite tidigare för. Alltyg ställer klockan på typ, vad fan var du? 08:30. 08:30. Jag kom hem från Mauritius för 2 dagar sedan. Så att jag har mitt dygn lite såhär snett. Så jag, alltså, även om jag sover typ såhär 4 timmar så vaknade jag då och bara, hallå, får jag gå upp och typ äta frukost? Du bara gick upp och sen typ slog jag lite på Samuel. Hände ingenting. Du bara går och lägger mig igen. Ja. Så exakt som förra gången. Men det går skitbra. Det är frukost till mig här igen. Ja, men jag har ju köpt nya jobb också. Så vi måste också käka. Det är... Visst det, man. Fan vad king. Alltid en riktig jävla grabb som står och käkar bacon där. Hur... 2 paket har du? Det där är 2. 2 paket bacon har vi här. Och det är hur mycket kalorier då? Vad fan blir det? Typ där 800. 800 prick? Ja. Tjena. Okej, 800 kalorier. Där borde... Det är fan lätt ju. Okej, vi har ett problem. Jag är på tredje minneskortet nu. Mitt första tagit slut. Jag tog bara med mig ett.
Och sen lånade jag ett av albumsidor till gång slut. Och sen så lånade jag ett tredje minneskort nu. Och det kommer också ta slut snart. Så vi måste köpa nytt idag allting. Ja, skitsamma. Jag har ännu mer bacon nu. Alltså, ett till paket va? Ja, jag ska gå till. Ja, han säger på ett till paket bacon nu så här. Och nu måste jag äta det snabbt innan det här minneskortet är slut också. Eller om vi typ pausar det, för alltså vi, om vi, ja. Pausa äter då, vad fan? Ja, jag pausar nu filmen och sen kommer tillbaka när jag är klar. Men det kommer folk tro att jag myglar. Nej, ni får fan tro på mig, ni får fan lita med mig, helt ärligt. För alltså, jag vet inte hur mycket jag har kvar på minnen. Bara så alla tror mig, BB, ska visa. Här har vi. Men du äter så jävla långsamt. Ja, men vad kvar. Här har vi mitt första minneskort. Här har vi Alpsiks andra. Så ni inte tror att jag myglar och liksom bara hittar på det. För att det är en ursäkt för att stänga av, det är inte det. Då är vi klara. Alla bacon är nere nu. Och så har du 1 och 2 Alpsig. Ja. 1 och 2 kalorier till är nere i karriären. Och nu är fan, och där kommer mer, ännu mer bacon. Oh my god. Är det 2 paket? Ja. Ja, nice. Då kör vi, då kör vi. Okej, okay, så med det här är det 1 och typ 8 va? Nej, 8000 kalorier. Alltså när jag ätit det här, då äter jag 8000. Nu är vi tillbaks. Samuel och John ligger och sover. Cornelis kollar på det. Samuel tryckte sina 6 paket bacon. Typ allt jag köpt. Just nu har vi ätit 8000. Eller Samuel har ätit 8913 kalorier. Det var 2625 kalorier i baconpaketet. Det var 350 gram, eller kalorier per 100 gram i baconpaketet. Och det var 750 gram bacon, så att det var riktigt mycket. Nu ligger de och sover här. Vi ska dra till gymmet. Flink kommer snart igen. Jag måste fixa mitt jävla keffa hår. Mm. Hej. Mm, hej. Hej, nu är det dags för gym. Hyper upp, hyper upp. Joppe. Gymdag. John är en tvättbjörn. Tvättbjörn? Eller tröttbjörn? Nej, en tvättbjörn. Tvättbjörn, tröttbjörn. Du skruller hem. Jag ska hem, en trött Joppe signar ut. Ja, vi har fan sovit här nu. Ja, men vi har haft det bra ändå. Vi har haft det bra. Mm. Det bra. Ja. Tror du på mig? Kommer jag klara det? Det går bra för dig, alltså jag tror på dig. Gör det. Så, varför inte liksom? Tack, jävligt schysst. Fan vad nice, men du får det jävligt bra. Detsamma. Mm. Kingsen, tjena, vad händer? Jag vet inte, jag fan vaknar precis nu. Jag har sovit typ så här. Hur länge har jag sovit? Oj, kanske bara när jag kom 40 minuter. Så okay, jag har sovit 40 minuter. Det har varit inte så mycket sömn i natt. Mitt minneskort dog igen, eller Alpsiks minneskort dog då, när jag åt baconen. Men min brorsa, jävla gud, shoutout till Theo, han åkte och köpte ett minneskort och lämnade det här. Så nu har vi typ så här 64 gig va? Tror jag. Ja. Så nu kan vi filma jättelänge till. Nu kan jag filma allting, så det är lugnt nu. Jag åt upp all bacon och det var någonting på 2000 kalorier tror jag. Ja, det står på skärmen just nu mycket ätit. Så jag är uppe i 8000 kalorier någonting tror jag. Och vi tänkte då gymma snart. Jag ska bara pigga till lite, kanske käka någonting mer. Och sen ska vi till gymmet, så det kommer bli jävligt nice. Klockan är 14.23, 22 alltså. Så det är rätt bra, jag har ju typ 0-0-0-0 på mig i natt. Så det är, jag borde kunna fixa, 10k fixar jag lätt i alla fall. Hallå. Ja, lätt. Det har jag fan fixat nu nästan. Så vi satsar mot 15k. Dock, jag känner mig så här konstig i kaggen hela tiden. Vad ska man säga? Typ, alltså inte konstmätt, det är svårt att förklara. Och jag bara säger det, det är inte tillåtet att dricka så här mjölk eller typ så här. Folk bara, men drick bara olja eller vad fan heter, rapsolja skit. Det får man inte göra. Alltså, Ben Jerry så här glass och sånt, det får man göra. Alltså det gör varenda jävel som gör såna här videos. Men så här mjölk och grejer är inte tillåtet. Så, men glass är tillåtet och sånt där så, ja. Nice! Nu har jag fan chillat lite ett tag. Sen så åt vad. Det var fan baconen va? Ja det var det fan, det var fan länge sedan nu. Och nu har det fan blivit dags för de här. Jag ska äta 3 stycken och det är... ja det står ju fan till och med här, 200 kalorier per. Men ser redo. Flink är tillbaks, yo. Jobbet är borta. Vi ska då gymma nu allihopa. Om en liten stund. Så jag ska ta de här. Min mage, jag mår just nu. Jag är inte speciellt, inte jättemätt direkt. Jag har bara lite såhär spykänsla. Just det, jag höll på att spy förut av baconen. Jag berättar inte det. Vi fick inte det på film. Jag var fan jävligt nära på att spy. Jag smakade toa, men jag spydde aldrig. Och det är jävligt glad över, för då är man fan, man är diskad då. Ja. Jävlar, tänk mig gjort det. Men jag spydde aldrig. Jag vet inte, fast jag såhär bacon som blir halsen när jag skulle svälja. Jag fick såhär, ej är det sån här? Ja. Men vad är det i? Alltså det är jordnötssmör i den. Update. När vi stekte baconet. Wow. Så var det, alltså det var så jävla mycket fett för vi stekte 6 paket. Men jag hällde ur hela tiden lite. För annars var det för mycket, det började typ koka. Det här, det var ju fett flytande förut, nu är det liksom... Det går inte bort, eller? Oj, alltså det är... Det är liksom, det är sten, sken, typ. Stenhårt. Och det här är 1000 kalorier. Ja, jag testar den, jag har aldrig testat den här, alltså. Det är, vad är det? Alltså det är choklad och jordnötssmör, liksom. Mm.
Det här kommer bli jävligt törst av. Ja, ja. Jävlar. Törstig? Ja, den är ju torr. Den är... Oh. Oj, oj. Ja, men det här blir nog rätt. 200 kalorier per. Okej, vad ska vi köpa in med? Bänk för, okej. Vad blir det för dig? Jag har lite träningsverk i bröst fortfarande. Jag kör nog också lite bänk, men jag kommer satsa på rygg eller armar. Vad ser ni? Alltså, armar ska jag säga. Jag kör ju rygg och axlar, så... Jag har kört armar på typ en halv månad. Jag ska köra bänk och axlar. Mm. Jag kör armar. Armar kör jag. Armar. Och lite bänk. Och lite bänk. Men vad tycker du? Helt okej, okay, alltså. Det är ingenting jag skulle köpa och så här bara, fan sugen är. Men det är kalorier som det är såhär. Kaloribomb. Ja, man blir ju hungrig av att gymma. Alltså, så efter gymman ska man få vara lite hungrig. Så det blir lättare att klämma något mer sen. Fundera på att du drar till max och drar till början, så helt ärligt. Men tjena kringen, hur gick det där då? Det var rätt lätt, om man åt dem och sen tog vatten samtidigt. Vad fan gör du? Jaha, jag bara. Om man drack vatten liksom samtidigt man åt dem, då var det fan rätt lätt. Så nu har vi, där är 600 kalorier. De här tre, ja det är 200 varje. Så nu ligger jag på hur mycket då? 9500. 9500 tror vi i alla fall. Det står på skärmen, det är rätt i alla fall. Nu ska jag då gymma i alla fall och det ska bli riktigt nice. Vad ska jag köra? Armar och bänk. Armar och bänk. Det ska bli jävligt nice, jag är taggad. Då var det dags igen. Var det dags igen? Ladda upp för maxen. Fan, jag kommer tänka på den låten alltså. Ska vi ta med det här? Ja, men smäll upp den här bara. Okej, okay, jag beställer och sen får ni se sen. Ja, jag tog en sån här som igår, en jävla, vad fan heter den nu igen? Spice avocado, exakt. Så den var faktiskt riktigt nice. Det var typ 800 kalorier för den, eller? 900 till och med kanske. Och du har din typ 600 va? Ja. Ja, den här är riktigt jävla fet. Alltså, what the fuck? Nu ska vi äta den och må. Yeah. Tjena. Den här tog jag. Den där. Den. Du ser den där. Oh, vänta. Lite kladdig. Men det heter hamburg, man får bli det. Det är så gott. Nej, du tappar. Men vad fan är viktbalansen? Början är min kagge och vi har hur mycket kalorier då? 10 453 kalorier. Oj, 10K har jag klarat. 10 000 kalorier. Och vad är klockan? 15:54. Och då ska jag smälla i 5 000 till. 80 timmar. Alltså det lär ju klara alltså. Ja, ja. Lätt. Är det? Ja, ja. Jag hade tagit en till som jag började nu på en gång. Då hade jag fått liksom fan 900 till liksom. Ta upp kaffe till oss. Så vi fan vad schysst, fan vad schysst. Det är bra för magen. Så nu ligger jag på 1 och 2. Nej, nu går vi in och gymmar. Ja, men vi hittar en bänk efter typ 2500 timmar. Så nu ska vi köra någon bänk. Vad ska vi köra? Bänk. Ja men alltså vad för bänk vet du? Nej, vi ska köra 10x3, jag och Kasper. Du ska köra 10x10. 10x10. Ja, jag vet inte, jag inte. Jag kommer skämma ut mig på det, men det är nice. All right, vi värmer upp lite då. Eller jag vet inte, hur mycket ska vi gå upp till? 80, eller? Du sa vi ska inte köra tungt. Nej, men 97 ska 97? Vi köra på. Varför finns 97? Vi kör ett speciellt schema. Ett speciellt schema, okej, de kör något så här, okej, tyngdlyfta grejer. De här är fan skitstarka och jag är fan inte det, så ja, det är nice. Nu är det 40 gånger, kör vi. Nice. Grejen idag, jag ska köra armar då egentligen. Men de här grabbarna tvingar med mig på lite bänk här nu innan. Så vi ska bara köra lite bänk och sen så ska jag kötta armar. Så det är egentligen armar för mig. Men ja, ni får hänga med på lite bänk också, det blir skitnice. Så nu ska vi rulla vidare till hur mycket? Nu är det 80. Ja, det är min tur va? 80. 80 kg med mass, med 10 000 kalorier i kaggen och fucking typ 3-4 timmar sen. Nice, nu kör vi. Och en kaffe, jag glömde. Ja, fint. Det är så? Ja. Ja, det är nice, det är nice. Det är dags för 90, jag ska säga ett rep och sen ska jag gå över till 100 tycker jag, kanske. Ja, vi kör. Ja, shit, vi kör. Oj, vad lätt. Ja, jag med 100 borde nog glida upp tror jag. Oh, ja. Nu är det dags för 100 kilo bänk, det var fan jävligt länge sedan jag körde. Men kalk, jag tänker fan kalk hjälper till alltså, så jag snor lite av det här. Absolut. Okej, om jag kan gå för fler reps, ska jag göra det då? Nej, maxa tycker jag ska. Nej, jag tycker inte maxa då. Jo. Lallar du med mig? Men fan, hur mycket kalorier som helst, man vet hur mycket... Om jag mår fan illa, så är inte illa men så här. Bra, då... det ska du göra. Ja.
Oj, vad lätt. Ja, var det bra? Ja, det var skitbra. Det var det. Ja, fan, nice. Vad ska Alp göra nu då? Jag ska mitt... Han ska ta korren nu i mark. Alltså, det är... Men, jag är klar med bänken alltså. Oj, oj, oj. Hur känns det? Skiter i. Jag kör tufft den här idag. Ballerinakakor och kaffe, det är det som ger. Jag såg ballerinakakorna göra upp det sista. Det var samma med baconskivorna på insättet innan. Jävlar vad det hjälper. Så du drar inte upp den här nu. Alltså, du vet jag ska bara också testa en gång. Okay, kolla, kolla, alltså, ska ni två också? Ja, men alltså... Alltså, nu känns det så jävla pärdelöst. Alltså... Jag går ut. Nu är bara du kvar här då. Nu är bara kvar. Ni ska plats en gång. Kom igen då. Alltså jag svär på Gud. Alltså... Yes, yes, yes! Tjena grabbar, ni hänger ju typ här dygnet runt och lyfter jävligt mycket vikter. Har ni något tips typ till dem som också vill göra det? Ja, första tipset är att man ska köra tung vikt, 2 reps, tycker jag. Ja, men precis. Träna på tungt så kommer du bli stark inom en tidsperiod som inte är allt för lång. Okej, okay, hur länge har ni gymmat? 2 år, lite mer. 1,5. Ja, och hur gamla är ni? 17. 0-0 där alltså. Vad tar ni i bänken? 132,50 och 127,5. Mm, och här kommer lite plot twist. Nissen till höger här. Han är vegetarian. Ja. Vilket vegetarian. Är väldigt sjukt. Och då, hur mycket har du gått upp typ senaste 5 månader? Vad var det? 18 kilo ungefär. 18 kilo? Oh, jävlar. Det är helt sjukt. Har du mer frågor? Nej, jag känner mig bara typ helt värdelös. Men annars är det nice. Du. Käka mycket, det är också viktigt om man vill bli stark. Sömn och så. Ja, sömn är också viktigt, tycker jag. Ett bra mat. Jag sover lite och äter hamburgare bara. Så jag antar att det där kanske har en grej alltså. Ja, vi får dra ett riktigt tyngdlyftarpass någon gång mer. Ja, tycker jag. Låter bra. Under. Ja, det är nice. Vi har gymmat klart. Det är nice, nice, nice. Ni kanske undrar vad vi körde svida på gymmet. Det filmar inte allt. Jag körde bänk och armar faktiskt. Åh jävla, han körde lite galet. Vi körde bänk, eller jag körde bänk och armar. Eller jag körde bänk och biceps. Jag körde aldrig triceps för... Alltså jag känner mig inte ens i form för att gymma egentligen. Och ja, att köra tungt i bänken var ju lite såhär frågetecken varför gjorde det. Men du lyckades även ändå smälla upp rätt mycket i marken ändå såhär. Ja, men det var kul. Så. Ja, det var nice. Nej, men jag körde lite biceps på bänk och jag är rätt nöjd med passet ändå för att, alltså helt okej. Alltså jag fick schampump i bicep, körde 3 övningar där och sen så körde lite bänk. Jag är nöjd med det. Nu ska vi rulla till max och käka max för 4:e gången. Och du, ja, du är där för typ 5:e gången då, senaste typ 6 timmar, helt sjukt. Sen då har vi till Max och ska käka, vi får se vad vi köper. Ni får följa med, det är nice. Det är nice. Klockan är 17:45 för er som undrar. Du. Det är Max. All right, vi är hemma hos Alps igen och det här köpte vi med på Max. Så igen köpte vi lökringar, det är jävligt bra. Och sen så, nu smular ner lite där, men så går det. Och sen köpte vi de här, mozzarella sticksen, 5 stycken va? Ja. Det är 5 stycken. Och sen köpte jag den här för 3:e gången. Alltså den här, kan ni gissa vilken det är? Det är spicy avokado. Heter den så? Ja. Den gör det. Så det är 3:e gången. Den här är jävligt bra. Den är lätt att klämma och det är typ 900 kalorier någonting. Så det är jävligt nice. Om jag äter allt det här då, då får jag i mig, vadå? Lägger vi runt 1200. Så
1200. Alltså 12 000. 12 000 kalorier. Så jag ska klämma i mig det här nu. Och just det, kamerabatteriet har en pluppbatteri. Så vi vi har haft det typ hela dagen nu. Så vi vågar fan inte sätta på timelapse när vi filmar så här. Så jag får fan ladda när jag kommer hem. För jag ska hem om en liten stund. Så nu ska jag käka och jag återkommer när jag är klar. Så yes. Okej, en snabb update. Burgaren glömde ner på inte lång tid alls. Tog kanske typ 3 minuter. Ja, det är fort alltså. Det gick jävligt snabbt. Ja, så jag bara sitter, räknar ut hur mycket jag har. Oj, jävla hicka. Hur mycket jag har käkat. Nu är det dags för de här två. All right, så där, nu har jag käkat upp allting. Vi har, där låg allting innan. Och hamburgaren är uppäten. Såsen är uppäten. Jag klämde ändå det här jävligt snabbt. Och skulle säga, det tog typ 10 minuter typ. Så här. Och det känns inte jättemycket i magen. Alltså, jag är fan nöjd med min prestation helt ärligt. Alltså, det går fan bra. Och klockan är 18.24. Så jag har typ 6 timmar kvar. Är det typ 5,5 ungefär. Tills 0.00. Och då ska jag vara klar med 15 000 kalorier. Så nu undrar vi alltså, hur mycket är jag uppe i just nu? Du är uppe i 12 615 kalorier. Så att det är bara 2-4 kvar och det ser jävligt bra ut. 2400. Alltså what the fuck? Alltså det är ingen, alltså typ förväntar sig här. Jag tror inte det. Alltså det är ju avsevärt mycket bättre än 10k. Alltså det här, alltså jag tror ändå är att vi har käkat mat. Ja, jag vill bara säga det. Ett stort tips till alla som ska göra den här challengen eller vill göra den. Ät fan mat, eller typ alltså hamburgare, dipsåser, pizza alltså, och sånt är också bra. Pizza är bra, jag ska göra en pizza sen när jag kommer hem. Alltså typ såhär godis och grejer, såhär Marabou. Alltså kolla, vi har allt det här kvar. Alltså jag har inte rört någonting förutom typ en liten godisgrej. Nej, alltså man är inte sugen på det här. Alltså grejen är okej, det är skitmycket. Det är typ såhär en jävla hardtoppingsås. 637 kalorier på 100 gram. Men du, vi fan, vadå, ska du sitta och dricka det här? Ja, det är såhär, alltså inte. Och sen Marabou-kakan är bara vidrig. Den här är bara också vidrig. Alltså, jag mår bättre än förra gången. Ja gud, förra gången mådde du ju fan dåligt till och med vid frukost. Ja. Det var för att du tryckte den jävla flingpaketet. Ja, det måste jag säga. Alltså den där flingpaketet, tror mig. Alltså man känner av om man har fått i sig för mycket socker. Ni kanske tänker att det är bullshit bara. Att det är bara föräldrar som säger sådär. Men det är fan sant. Alltså jag åt ett helt flingpaket i 10K-videon förra året. Och jag mådde dåligt av allt socker. Alltså jag kände att det var på grund av sockret. Så ät inte för mycket liksom sockergrejer, tror mig det. Mat, alltså mat är fan mycket bättre att käka. Pirre, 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 pirre. Alright, guys, det var dags för en pizza. Och medan jag käkar pizzan sitter jag och kollar på Bens vlogg här han lade upp i typ igår, tror jag det var. Och vad fan, vad är det han säger? Ska vi se här. Så vad kan mitt andra nyårslöfte vara? Vad fan kan det vara? Jag ska bli biffigare än Sampe vet för det här året. Alltså Ben, jag vet inte, vad fan. Men tror du att du kan bli det på riktigt? What the fuck, alltså. Nej, men Ben, jag tror på dig. Vi får fan dra ett pass någon gång, alltså. Riktig king är du. Biffar mig på ett år, medan jag också gymmar. Det är, alltså, jag vet inte fan, alltså. Den blir svår, Ben, den blir svår. Nej, men du är king, jag tror på dig. Nu ska jag smälla en pizza här. Jag vet inte riktigt hur mycket kalorier det är i den här pizzan. Men det står i alla fall på skärmen just nu. Och det är bra, för jag känner, alltså, jag kommer lätt kunna klämma den här pizzan, alltså. Så det är nice. Nu ligger det på dörren, bebe. Nu kommer den här kongen och han kommer med makt. Alltså, hur många gånger har vi varit där? Alltså, det är fan många. Det här var min andra gång. Vi har varit 4 gånger, alltså har 5 gånger. Ja, nu ska jag käka den här pizzan och sen då är jag på typ såhär 13 000 någonting, tror jag. Så vi har snart. Och jävlar, mitt batteri blinkar, fuck! En slice kvar och det går jävligt snabbt. Och han sitter också, vad tycker du om den här början? Den här var fett god. Vilken tror du? Halloumi. Mm. Alltså om ni inte har prövat den här början. Holy shit, den var riktigt. Halloumi! Jag tar den sista slicen och slänger in den. Ow. 13 300 kalorier nu. Här är med, borde det vara. Där var vi hemma hos mig. Och vad är klockan, Cornelis? Oj, det har jag fan ingen aning om. Klockan är 8:30. Klockan är 8:30 på kvällen och jag har ätit någonting på 13 000 kalorier. Och grejen är att alla batteri, eller båda batterierna till min kamera är slut. Det här blinkar just nu, den har egentligen noll pluppar. Den kan dö när som helst nu. Så jag ska ladda batteriet på kameran lite. Och sen så ska jag gå ner och göra den sista grejen förmodligen, tror jag, för den här challengen. Den kommer bli sjuk. Så det är nice. Och ja, vi ska typ chilla lite nu bara så länge. All right, good folk. Nu är vi hemma hos mig, hos Samuel V2. Vi står i köket. Jag menar, jag vet inte om ni minns från förra videon. Vi har Cornelis bakom kameran. Där har vi en fan nice. Och vi ska göra en originell grej som vi gjort i typ alla de här challenge-videorna. Att vi mixar någonting. Och vad ska vi mixa? Kakor och ja, vi har lite, massa jävla grejer här, va? Vi har lite allt möjligt. Jag måste bara kolla hur mycket mer kalorier vi behöver. För vi har en bild här. 13 300 sätt vi har. Mm. Och vi behöver 15 000. Då behöver vi liksom, okej. Okay. Vi säger att vi behöver 2000 kalorier till, behöver vi, säger vi. Så det vi ska ha är en Ben & Jerry. Och så vi tar en half baked. Och hur mycket
Okej, vad tror du med kalorier? Okej, 1099. Så vi avrundar det till 1100. Så 1100 kalorier där. Du kommer komma någon nisse och bara Samuel, det är bara en kalori till 1100. Och en marabokaka har exakt 1000 om inte jag helt fel. Ja, 550 på 100 gram. Och den här är 200 gram. Så då är det väl 1100 till och med, va? 1100 är den här. Så om vi tar det här två, mixa upp det här, då blir det 2000... Över 2000. Ja. Och då har jag 15000 kalorier i min fucking kage. Men vad ska du blanda med det där? Ska du blanda vatten i? Ja just det, vi tar mjölk. Men man får inte räkna med mjölk, det är det som är grejen. Vart fan har vi den jävla mixen då? Den här fick jag faktiskt när jag fyllde år för länge sedan. Och jag har använt den typ 4 gånger och det är bara i mina videos jag använt den. Och jag har alltid mixat så här konstiga grejer liksom. Den här är nice alltså. Det är mjölk, hoppas du har mjölk nu. Annars får jag köra typ så här olivolja eller någonting. Fy fan, ska man ha laktosfri mjölk också? Grejen är såhär, jag är laktos och gluten är jag egentligen. Men jag, nej. Jo, jag är det. Det är ingen tro på det, men jag är det alltså. Men jag brukar så här, jag skiter i det. Alltså, dricker jag mjölk och typ, speciellt yoghurt, äter jag yoghurt, då mår jag fan inte bra. Så. Men det är lugnt, alltså jag skiter i, vad fan, vem bryr sig liksom. Man måste ju vara lite yolo i livet så att säga. Vi börjar med Ben & Jerry då. Vi trycker ut den. Vad fan ska det gå till? Fan, nej det borde nog gå bra. Tryck då. Sådär ja. Måste visa att man har gains liksom. Och sen tar vi hela marabokakan. Och så klockan är där, 21:16 så. Vi har gott om marginal. Och det är så här, alla de som har mig på Snapchat och grejer och Instagram DM, det är så många som har skrivit bara Sommel kommer aldrig klara vad tänker med. Och jag har gått ut och sagt här att jag ska köra 10 000 och folk kommer inte klara det. Och det blir surprise när jag kör 15 000 och folk kommer typ bah, han kommer aldrig klara det, men ha. Det här är 2200 kalorier. Och ja, det är i alla fall på skärmen just nu. Mjölken här är vi nu och det räknar inte med mjölken då. Jag vet inte hur mycket blir det med mjölken, alltså det är det jag tänker. Hur mycket, ja, alltså... ja, mjölk har jävligt mycket kalorier faktiskt. Nu sätter vi på den här. Det här är så mäktigt, gott folk. Så gör vi så, snurrar på den. Sätter den närmare facken och nu låter vi det spinna. Det här är en riktig jävla fettbomb. En riktig, ja, en riktig kaloribomb, bra sagt det. Nice, jag ska bara ta upp det så det inte skvätter som fan här, ja. Sådär snyggt. Hoppas allt får plats här i, för det gjorde det förra gången exakt. Men då vet jag hur mycket mjölk är i. Nej, men det borde. Ja. Jag ska klumpa det. Åh, de här klumparna ser inte goda ut alltså, helt ärligt. Jag är inte så jättemätt heller. Okej, det blir... Ah! Oh my god! Nej. Jag lite, ska det här, oh, nice. Men tjena, låt mig bara dricka lite så bara tar jag rest. Fan jag hatar nu, man spiller så här lite bara. Vadå? Tänk dig, alltså fy fan vilken jävla fetma bomb det är alltså. Egentligen, hur många såna här skulle du kunna dricka? Många. Mm. Åh, fy fan, vad äckligt. Det här ser så jävla äckligt. Ja. Herregud. Nej, var det en hel chokladbit? Tror du det? Ja men fan nice. Jag är inte så här, jag är mätt det ja. Och jag har lite så här illamående känsla, men jag skiter i alltså. Den här ska ner snabbt nu. Jag fäster mitt finger, jag ska inte. Kolla, jag börjar blöda på en gång. Nej. Kolla där. Vad fan, hur fan lyckas jag med det? Ja, men jag vet vad som kan dämpa det, den här. Fan, vad klämde jag någonstans ens? Det lät så jävla bra, det lät så här bara riktigt jävla duns alltså. Okay, nu skiter vi det, nu kör vi. Fuck the system, så kör vi här. Vi säger skål, okej, jag kommer inte kunna klunka, men jag ska försöka, okej. Okay. Gör den så här. Det är massa så här bitar i. Marabobitar. Det blir lite såhär tugga också samtidigt. Helvete vad det här smakar. Ja, grejer. Intressant konsistens måste jag verkligen ta med det. Så här mycket jag kommit hit till så det är fan, det är ändå rätt jobbigt alltså. Det är en del kvar. Ja. Fy fan. Alltså det... Nej. Det är såhär skitkallt. Mjölken var helt iskall. Och sen är det glass också iskall. Skål, skål. Skål, skål. Jag säger så här. Det här är lika mycket kalorier som två såna här burgare eller som äter på max. Och lite mer. Ja, och typ så här lite och typ vad heter de där ving eller lökringarna. Ja. Och två burgare om de där lökringarna är mycket lättare att sänka än det här, tror jag i alla fall. Men jag känner också så alltså ett tips till alla här nu som vill göra den här challengen. Köp
Alltså snabbmat, alltså friterade grejer med mycket fetter och såser. Alltså ni fattar inte hur mycket bättre det är. Det har jag lärt mig från förra gången att alltså massa socker, det är så jävla svårt. Det är mycket svårare än man tror alltså. Kör vi typ så här femte, fjärde gången kanske. Klunkar då. Mums. Det var en bra klunk. Tog mycket där. Alla bitar flög så här upp till botten, så här, eller så här till toppen. Mm. Så jag har tagit mycket nu, så nu är det mest bara typ så här glass och mjölk. Ja, glass och mjölk typ. Ja. Mm. Jag skojar bara. Nej. Jag skojar bara. Ja, tänkte bara det. Alla bitar ligger där i botten. Vänta. Jag trodde fel. Hur fan vad dum jag är alltså. Ja, nu får jag fan ta av sig det här skiten. Kör då. Mm. Jag kommer behöva ta en sked och bara stå såhär. Men alltså... Oh my god, får se. Alltså, herregud. Det ser som typ såhär, alltså det ser som att någon typ har... Gått nummer två i din jävla mugg alltså. Ja, jag skulle säga såhär. Någon har typ haft en liten dålig bakfylla skulle jag säga. Och på något sätt har drack den lite för mycket så att den liksom... Personen käkade skit liksom. Och sen kom den på i sekund, samma sekund att jävla jag måste spy ut här. Och då kom det ut lite pizza och ja, lite allt möjligt inte ens... skit här. Nej men för fan, det är bara slag. Det är ju typ en sammanfattning ska jag säga. Och det dricker jag just nu, nice. Okej, vi dricker upp den nu då. Nice. Men alltså, är du mätt? Är du så här fyllig? Alltså, ja, det känns i klagen, det gör det faktiskt. Skulle jag vara tvungen att... Okej, nej, nu känner det. Fan. Jag tänkte precis säga att jag skulle kunna dricka en till, men... Glöm det. Minns jag satt här för exakt ett år sedan. Och satt och strugglade på 10k. Jag betyder såhär 9k då. Ja. Vi sitter såhär någon hungrig motherfucker och kollar på det. Jag är dödad för det här. Fy fan vad gott. Oh my god. Alltså jag skulle hellre dödas för en hamburgare. Alltså hamburgare. Det förstår jag. Så det är inte ens gott. När det blir så här mycket i en smoothie, då är det inte ens gott längre. Fan, jag kommer få en jävla sockerchock alltså. Ja. Okej, alltså det blir fan, jag måste ha en sked för att peta ut det här. Det blir fan svårt. Så här ser det ut alltså, ifall ni undrar. Det här är då Ben & Jerry, Marabou och mjölk typ i en blandning. Ja. Nice, vad roligt. Fan gott. Men man får ju tänka så, allt det här går ju direkt in där. Allt, i det här. Allt. Det är så jag tänker med vad jag äter alltså. Det är så här. Sen så här, är någon så lång här grejerna? Kör lite kiwi. Det är så mycket över. Jag lämnade kvar lite grejer hos Alfred också. Pizzor och Ben & Jerry och grejer. Åh fan, vad är det med? Nacho chips. Någon gräddfri typ. Giveaway på det här, det är bara skriva i kommentarsfältet så kanske vi kan lösa någon giveaway till er. Ja, då att man behöver så här tugga på det. Det är som är så jävla jobbigt. Ja, jag finnar lite med mjölk. Blir det... Så blanda omkring då och sen bara svep. Det är lite skit här på sidan vi måste få ner också. Jag har bett mig i kinden. Så ja. Allt fastnar lite alltså. Nice, jag drack lite bara mjölk där. Och där är det sista. Och nu är bara mjölk där så. Så. Devis. Det är bara massa så här pulver, det går inte att få ut det. Okej, okay. Är jag klar nu? Jag tror du är klar. Nej, jag är klar på riktigt. Alltså jag måste kolla upp där. Jag måste... Alltså jag ringer alltid. Jag skiter, den är på fest men jag skiter. Eller jag ringer. Sadig. Ja, den är riktigt sadig när kaggen har ut. Tjena! Tjena, okej. Du, jag gjorde precis en Ben & Jerry shake med 2000 kalorier. Ja. 2200. Har jag klarat det om man lägger till pizzan också? Ja, gud ja. Du är fan över. Är det? Ja, det är fan över. Är du helt säker på att vi har räknat allt rätt? Helt säker. Kolla Excel-arket. Ja, jag ska göra det. Ja, men fy fan, då är jag klar alltså. Fan vad nice. Vi är klara. Vi är klara. Ge mig den här. Damn. All right. Ja, men alltså, va? Är klar på riktigt? 15k. 15 000, alltså på 20, mindre 24 timmar, vad blir det då? 22 timmar ungefär, 21,5 typ. Ja. Vad var det som gjorde så att det var så jävla enkelt? Okej, nu sätter vi oss här då. Vissa kanske tänker så här bara 15 000 är ingenting på 24 timmar. Grejen är så här, 10k calorie challenge gör typ de flesta på 24 timmar. Vi ser det under 12 timmar. Jag hade nog klarat det förra gången om jag, under 12 timmar då, om jag inte åt massa skit. Hade jag gjort ätit som idag? Det var det lätt klart. Ja, alltså om vi tänker på, jag är 17 år gammal. Jag har inte sett någon svensk i alla fall gjort 15 000 på 20 timmar. Har du sett någon annan utomlands? Jag har inte kollat jättemycket, men jag har inte faktiskt hittat någon heller. Finns säkert någon där ute. Men jag gillar att göra grejer, alltså utmaningar som typ ingen annan har gjort innan. Eller inte många alls har gjort innan. Och där är en
typ av grej. Åh jävlar, nu börjar jag känna sig kagge. Kommer typ upp så här. Man får inte spy under challengen. Det är en regel också. Men alltså tips och tricks som jag har sagt flera gånger innan nu. Alltså jag säger typ, alltså donken är väl okej. Men Max har mer kalorier. Eller jag vet inte. Vad det med Max är typ, det är så jävla mycket, typ en donken cheeseburgare och Max cheeseburgare. Max cheeseburgaren, den bara glider ner. Ja, den glider ner. Den blir så jävla, den är så lätt att glida ner. Och cheeseburgaren på donken, den är så här, alltså, som man sitter och strugglar på. Jag tror det är roligare, alltså det är godare att äta en cheeseburgare på Max. Det är därför det, alltså, det är därför det glider ner så enkelt. De är så jävla mycket godare på Max. Alltså jag har lagt typ, ja, lätt över 1000 spänn på Max, allting jag ätit där. Men det var fan värt alltså. Ja, det är sjukt jävla kul där. Så jag har klarat 15 000 kalorier. Det känns riktigt jävla nice. Jag vet att det var många som inte trodde på mig. Så jag bara, fuck you, fan vad nice. Nej, okej. Okay. Så jag kan inte hålla på. Nu känner jag mig lite kax här. Nej, men det känns riktigt kul. Det känns riktigt jävla nice. Vad fan, vad ska man säga liksom? Kingen, vad händer liksom? Ja, nästa gång blir det fan 20k. Om ett år igen. Satsa 20k. Om ett år sedan. Alltså, jag hade nog kunnat klara 20k. Kanske. Det är liksom 5000 kalorier. Ja, det är fan mycket alltså. Det är fan mycket alltså. Nej, men jag känner mig klar alltså. Jag vill bara tacka så fan för att ni kollade på den här videon. Om ni diggar, glöm inte att lämna like. Ni får gärna dela videon till en vän och bara visa. Bara här, kolla när Samuel V2 bara gör sin grej och bara trycker 15 000 kals i sin kagge på fucking 22 timmar typ. Så det är soft. Och tack så fan för att ni kollade på videon. Glöm inte att följa mig på Instagram. Jag heter Sampe V2. In like lite bilder och bara vara allmänt soft liksom. Och glöm inte att subscriba på kanalen. Även om jag sa det. Jag kanske har prenumererat, men nu säger subscriber och det är på engelska. Så du förstår ni. Nice är du. Nice är jag. Vad händer? Tack så fan för att ni kollade på videon. Ha det jävligt bra. Peace out.